namnet. Hur kan ni lägga mig efter Sherry? Det är fan omöjligt att bräcka det där. Big out till orten. Alla från orten som är här ikväll. Vi är här med er. Mitt namn är Aisha Jones och jag har fått vara här för Black Lives Matter Sweden som tillsammans med de fantastiska ungdomarna på Fridays for Future och Climate Live har ordnat den här fantastiska kvällen. Och mitt i allt det så ska jag få framföra ett tal för er. Och jag vill bara säga det. Jag är supernervös, så bear with me. När jag tänker på kampen för klimatet, mot våldet i förorterna, så ser jag samma sorts människor som drabbas, som tar täten och agerar bromsklossar. Jag ser unga som kämpar för ett samhälle där alla värderas lika, får lika möjligheter att växa och gro. Det är också unga som står upp för sin rätt att leva på denna jord, där människan inte förstör den och minskar allas möjligheter till ett långt och värdigt liv. Jag ser samma ungdomar som mobiliserar, engagerar och enar människor över alla gränser som den vita mannen har skapat i sitt storhetsvansinne. Dessa kämpar, förebilder och morgondagens stora intersektionella ledare är hoppet för såväl moder natur och modern i orten. Jag tänker på Blair Imani i Baton Rouge, Greta utanför Sveriges riksdag, Gabriella på Vittra Frösunda skolgård, Malala i Svartsidalen, Purity som äntligen tagit sig till Sverige och alla unga världen runt som står upp och tydligt markerar mot rasism, klimatförändringarna och förtryck av olika slag. Bromsklossarna är de samma, medelålders makthavare som vägrar ge plats för annat än kapitalismens girighet. Och de tar kål på oss alla, människor och naturen. 20-40% hbtqi-syskon som alltså utsätts mest för effekterna av det extremvärdet som klimatkrisen för med sig. Det är också de här syskonen som drabbas allra värst av mat- och vattenbrist som är ett direkt hot som också leder till svält och psykisk ohälsa. Det är ett citat baxat direkt från Fridays for Futures Instagram. Om ni inte följer det, se till att ni gör det idag. Nu när det dödliga våldet mer eller mindre har fördubblats och våra politiker talar om hårdare straff istället för förebyggande insatser, låt er inte luras. När de lika länderna i väst talar om att minska invandringen och grön omställning istället för att erkänna att deras förflyttning av farliga avfall och försäljning av vapen gör så att de som lämnar minst avtryck på denna jord och redan är de mest utsatta på alla vis i alla tider måste fly sina länder, låt er inte luras. Men det finns hopp. Mina vänner, i alla skolstrejkare, i alla som utövar civil olydnad, i våra samiska syskon som kämpar för sin skog och frihet. För låt er inte luras, Sami tillhör inte Sverige, det tillhör samerna. Hoppet finns i alla som marscherar och knäböjer tillsammans för rättigheter. För mänskliga rättigheter, för George Floyd, Breonna Taylor och Martin Luther King. Hoppet finns i alla de som har skrikit sig heta Black Lives Matter. Och hoppet finns i alla de som sluter upp för vår syster Sippora och hennes familj. Hoppet finns när vi enas över gränser. Religioner, tillhörigheter utav olika slag. Hoppet finns när vi allierar oss i varandras kamper, när vi förenar våra sakfrågor och agerar tillsammans. Hoppet finns i dig och alla här.
Och om så hoppet är det enda som förenar oss en dag som denna, eller kväll. Jag skrev det här talet när det var dag, så sorry. Och om hoppet är det ena som förenar oss en kväll som denna, låt oss alla enas i en gemensam aktion för klimatet, för orten, mänskligheten och vår gemensamma fritid. Låt oss enas genom att alla som kan höjer en näve mot skyn och låter ett knä falla mot marken medan vi krokar arm med främlingen bredvid oss. Precis som du och jag bär på hoppet, där Moder Jord varken behöver ta emot unga kroppar, farligt avfall eller skit från människor. Låt oss alla ropa tillsammans. Black Lives Matter, klimatet matter, nu och för alltid.